Sportmagasinet i samverkan med portgiganter vid Stig Center som säljer Hörman garageportar. Wengersverige.se där du hittar dina outdoorprodukter. Örtendal, specialister på estetisk tandreglering. Tredje kvartsfinalen mellan CVH och Heid. Och Heid tvingade att vinna. Amoni Webb kvitterar 3-1 lika. Heid som ju förlorat de två första matcherna. Sofie Ogrelius ger Heid ledningen med 2-1. Och två duktiga målvakter. Cecilia Grubbström i hemmalaget. Och gästernas mål stod Karin Karlsson. Nu är ställningen 4-4 när Amorini Webb får bollen på linjen och ger Heid ledningen. Och gästerna fortsatte optimistiskt, men det gjorde också Cecilia Grubbström. Heid var inne i en bra period. Maja Stråth på kanten och 6-4 till Heid. Men då kom Isabel Guldén igång, kvitterar till 6-6. Heid och Caroline Levander och Heid tar ledningen igen. Och Karin Karlsson i Heid fortsatte att storspela. Och Heid rycker Karin Hultgren och 9-7. Anna Walter gör 11-9 och Heid leder efter första halvlek. Ja, vad sa ni till varandra i pausen? Nej, det var mycket snack om att vi måste gå dit. Liksom. Det går inte bara att ställa ut skorna mot Heid, utan in och kör det vi kan. Ja, för ni hade väldiga problem med dem i första halvlek. Ja, vi går bara fram och låser oss och tror att det ska lösa sig av sig själv. Men i andra så får vi upp farten. Vi får lite mer andra faskontringar. Och, ja, så det är en väldigt stor skillnad på första och andra halvlek. Andra halvlek. Sävehov ligger anfall. Heid kontrar. Men Cecilia Grubbström tar det också. Anfallet efter. Jenny Wikensten och 13-13. Så kommer Jessica Helleberg. Och så är vi avledning 14-13. Nu är ställningen 14-14. Där Jenny Wikensten hittar rätt. Och så får Isabel Guldén bollen. Och det är 16-14. Och CVH rycker Isabel Guldén igen. Och 18-14. Karin Isaksson på genombrott. Och 19-15. Jennifer Kassman. Och det är femmålsledning för CVH. Ny kombination. Frida Tegstedt och 21-16. Sävehof vinner till slut med 32-23 och är klart för SM-semifinal. Ja, det blev 3 raka mot Heid. Ja, härligt. Var det ungefär vad du hade räknat med? Ja, det var det. Men vi har haft 3 riktigt bra matcher. Det ville vi ha också. Så att, vi är nöjda. Nu är det ju 3 veckor till vi ska spela semifinal. Så att, vi går in i en typ av försäsongsträning igen här med tung träning. Och så första 1,5 veckorna så släpper vi på det med lite teknik och så det sista. Så att, men vi, härligt. Vilken motståndare vill ni helst ha då? Eslöv eller Lugi? Ja, vi får Lugi. Jag är stensäker på att Skövde tar Eslöv. Så att, får vi spela utan av våra favoriter och det har varit ganska länge sedan vi får göra det. Lugi har varit stekheta den här våren. Här, så att, men vi ser fram emot det. Det ska bli jättekul. Hur är årets CVH jämfört med tidigare årgångar? Jag tycker vi är bättre försvarsmässigt än vad vi var förra året. Men anfallsmässigt så saknar vi lite flytet och lite det där riktiga killerinstinkten framåt. Så att det får vi jobba på att förbättra till semifinalen. Sportmagasinet i samverkan med
portgiganter vid Stig Center som säljer Hörman garageportar. Wengersverige.se, där du hittar dina outdoorprodukter. Örtendahl, specialister på estetisk tandreglering.